Hej hej! Idag tänkte jag göra en liten tutorial på ett chokladkort för kexchoklad. Så vi ska bara göra själva grundstommen till det här kortet utan att dekorera. Här har ni måtten som jag kommer använda mig av när jag gör det här kortet. Det är väldigt enkelt faktiskt. Så där har ni måttena. Och så ska vi göra så att det passar en kexchoklad. För alla chokladkakor och kexchoklad och såna här olika chokladkakor har ju lite olika mått. Så idag blir det för kexchoklad. Så. Vi ska börja med, jag tar bort den här. Och så ska vi börja med att skära till det här pappret. Jag brukar kolla lite här vart jag har de flesta veckorna på kortet. Och de har jag ju, nu är det ungefär lika många veck, men jag har de största och längsta har jag ju på det hållet. Och därför så vill jag att mitt papper sen ska ha trådriktningen så att det blir lättast att vika för de långa vikningarna. Det vill säga så, och därför klipper vi till, eller skär till, pappret på längden med de här måttena. Och då ska vi ha, den ska vara totalt, som vi har räknat ut här. Den ska då vara 20 bred så att säga. Då skär vi där. Och den ska vara 21,4 millimeter lång. Det är inte så super noga. Men så vi gör den 25. Sen byter vi den här kniven till en som kan biga. Och så ska vi då biga pappret på de angivna måtten. Och vi börjar med de här små måtten. De ska då vara, först ska det vikas på 1,3. Eller bigas rättare sagt. 1,3. Sedan på 2,5. Nu kan man ju fortsätta bort här om man vill, men jag vänder helt enkelt på pappret och så gör jag samma igen. 1,3. Och 2,5. Nu har jag bigat de här flärparna på sidan. Sen vänder vi på pappret. Och så ska vi biga igen. Nu ska vi se, vi börjar på 7. Bigar vi. 7. Sen på 8,2. Efter det på 15,2. Och sedan på 16,4. Nu har vi då bigat på alla. Jag vet inte om det syns. Jo, det gör det lite grann.
Där har ni byggningarna runt på pappret. Sen gör vi helt enkelt så att det här är den smala biten. Här ska chokladen ligga, den här ska alltså om. Därför är den lite smalare. Oj. Så vi börjar med att klippa bort de här. Det här kan man ju också göra med skärmaskinen om man vill. Men vi tar saxen här idag när jag ska visa. Sen ska vi också ha bort. Vi ska klippa den ända ner hit faktiskt. Vi tar bort de här två också. Så, dit ner ska vi klippa. På de här flärparna längst ut så sneklipper jag lite grann. Därför att det blir lättare när vi ska tejpa ihop allt. Så ska den nu se ut när du har klippt bort allting. Sen viker vi alla överallt där vi har bigat. Så här. Gör vi ordentligt. Oftast när jag dekorerar det här kortet så gör jag som så att jag dekorerar sidorna som jag vill ha papper på först, för jag tycker att det blir mycket lättare innan man sätter ihop kortet. Men det vi ska klistra ihop är nu de här små flärparna, och det gör jag med dubbelhäftande tejp eller lim. Om jag använder dubbelhäftande tejp så vill jag gärna ha den röda som är lite starkare, för då håller det bättre. Man kan ju också ta lite lim både och om man vill. Limmet tar ju alltid lite längre tid att torka. Nackdelen med den röda tejpen är att man får vara lite försiktig och inte hamna fel. För då är det ganska kört, för den är ganska stark, så den är svår att ta bort och göra om. Sen tar man då givetvis av tejpen, och nu ska vi se om jag kan få det, och så tejpar man ihop kortet på det här viset så att man får ett litet fack här som man sen då kan stoppa. Det
kexchokladen i. Har man en lite kortare bit här så att man lätt får tag på chokladkakan. Får ut den. Och så här ser det ut. När man då är färdig. Och sen är det bara att dekorera. Eller som sagt, om man vill, i alla fall om man vill ha papper på insidan, att man dekorerar det först. Så har man ett fint litet fodral till sin kexchoklad. Hoppas att ni fick lite inspiration, och det är himla lätt att göra de här. Vill man då ha en vanlig Marabou-chokladkaka eller något annat, så mäter man bara och ändrar måtten efter det man behöver ha. Ha det gott, så ses vi en annan gång. Hej då!